Så jag måste ha på er. Det är mycket stortroll igen. Nu ska jag läsa lite mera. Vildgässen heter den här kapitlet. Pojken kunde rakt inte förmå sig att tro att han hade blivit förvandlad till en tomte. Det är bara en dröm och en inbildning, tänkte han. Om jag väntar ett par ögonblick så blir jag nog människa igen. Han ställde sig framför spegeln och slöt ögonen. Han öppnade dem först efter ett par minuter och väntade då att det skulle ha gått över. Men det hade det inte, utan han var och förblev lika liten. Eljest var han alldeles sådan som han hade varit förut. Det vita linhåret och fräknarna över näsan och lapparna på skinnbyxorna och stoppen på strumpa, allt sammans för sig likt, med undantag utav att han hade blivit förminskad. Nej, det tjänar ingenting till att stå stilla och vänta. Det märkte han. Han fick lov att försöka med något annat. Och det klokaste han kunde företa sig, tyckte han, skulle vara att leta reda på tomten och försona sig med honom. Han hoppade ner på golvet och började söka. Han tittade bakom stolar och skåp och under liggsoffan och i bakugnen. Han kröp till och med ner i ett par råtthål, men han var inte i stånd att finna tomt. Medan han sökte så grät han och bad och lovade allt tänkbart. Aldrig mer skulle han svika sitt ord till någon. Aldrig mer skulle han vara elak. Aldrig mer skulle han somna ifrån predikan. Om han bara fick bli människa igen, så skulle han bli en så präktig och snäll och lydig gosse av honom. Men vad han än lovade, så hjälpte det inte det minsta. Men ens kom han ihåg att han hade hört mor säga att småfolket brukar bo i kostallet. Och han beslöt att genast gå dit och se om han skulle kunna finna tomten. Det var en lycka att stugdörren stod på glänt, för han hade inte kunnat nå upp till låset och öppna den. Men nu slapp han igenom utan hinder. Då han kom ut i farsten såg han sig om efter sina träskor, för inne i rummet hade han förstås gått i strumpsockor. Han undrade hur han skulle reda sig med de stora klumpiga träskorna. Men i detsamma så såg han att ett par små skor stod på tröskeln. När han märkte att tomten hade varit så omtänksam att han också hade förvandlat träskorna, blev han ännu mera ängslig. Det tyckte som han tyckte att det var meningen att den här bedrövelsen skulle räcka längre. På den gamla ekbrädan som låg framför förstudörren hoppade en gråsparv. Han hade inte väl fått ögonen på pojken förrän han ropade: "Titt ut, titt ut, hehehe. Se på Nils gåsapåg, se på tummetott, se på Nils Holgersson tummetott." Genast vände både gässen och hönsen sina blickar mot pojken och det blev ett förfärligt kacklande. Kuckeliku, Gultoppen. Det var rätt åt honom. Kuckeliku, han har ryckt mig i kammen. Kakakaka, det var rätt åt honom, ropade hönorna och därmed höll de på i oändlighet. Gässen for ihop i en tät klunga, stack huvudena tillsammans och frågade: Vem kan ha gjort det? Vem kan ha gjort det? Men det var det märkvärdigaste här vid var att pojken förstod vad de sa. Han var så förvånad att han blev stående stilla på trappsteget och lyssnade. Det må nog komma sig därav att jag är förvandlad till tomte, tänkte han. Det var nog därför som jag förstår fåglar låt.
Han tyckte att det var odrägligt, att hönsen inte ville sluta upp att säga att det var rätt åt honom. Han kastade en sten mot dem och ropade: "Tig med er, ert pack!" Men han hade inte tänkt på att han inte var mer sådan att hönsen behövde vara rädda för honom. Hela hönshopen rusade mot honom, ställde sig runt omkring honom och skrek: "Kakakaka, det var rätt åt dig! Kakakaka, det var rätt åt dig!" Pojken försökte komma undan dem, men hönsen sprang efter och skrek så att han höll på att minsta hörseln. Han hade väl aldrig sluppit ifrån dem om inte stugkatten hade kommit gående. Så snart hönsen såg katten tystnade det och låtsades inte tänka på annat än att krafsa i jorden efter mask. Pojken sprang genast fram till katten. "Kära du Misse", sa han, "du känner väl till alla vrår och smyghål här på gården. Du får vara snäll och tala om för mig vad jag kan finna tomten." Katten svarade inte genast. Han satte sig ner, la svansen prydligt i en ring framför benen och stirrade på pojken. Det var en stor svart katt med en vit fläck i bringan. Håret låg slätt och blänkte i solskenet. Klorna var indragna och ögonen var jämngråa med bara en liten smal springa mitt på. Katten såg genombeskedlig ut. "Nu vet jag var tomten bor", sa han med len röst. "Men inte är det sagt att jag vill tala om det för dig." "Kära Misse, du får lov att hjälpa mig", sa pojken. "Ser du inte att han har förtrollat mig?" Katten öppnade lite på ögonen så att den gröna elakheten började lysa fram. Han spann och surrade av belåtenhet innan han svarade: "Ska jag kanske hjälpa dig för det att du så ofta har ryckt mig i svansen?" sa han till sist. Då blev pojken ond och glömde alldeles hur liten och maktlös han nu var. "Jag kan allt rycka dig i svansen en gång, ja", sa han och sprang emot katten. I nästa ögonblick var katten så förändrad att pojken knappt kunde tro att det var samma djur. Vartenda hår på hela hans kropp stod på ända. Ryggen hade krökt sig, benen hade längt av sig, klorna skrapade i marken, svansen hade blivit kort och tjock. Öronen la sig bakåt, munnen fräste, ögonen stod vidöppna och lyste som en röd eld. Pojken ville inte låta skrämma sig av en katt, utan tog ännu ett steg framåt. Men då gjorde katten ett språng, kom rakt ner på pojken, slog omkull honom och ställde sig över honom med framfötterna på hans bröst och gapet öppet över hans strupe. Pojken kände hur klorna trängde sig genom västen och skjortan in i skinnet och hur de vassa hörntänderna kittlade strupen. Han skrek på hjälp, allt vad han förmådde. Men ingen kom, och han trodde förvisso att hans sista stund var inne. Då kände han att katten drog in klorna och släppte taget om strupen. "Så där", sa han, "nu kan det vara nog. Jag ska låta dig slippa undan den här gången för matmors skull. Jag ville bara att du skulle veta vem av oss två det är som nu har makten." Därmed gick katten sin väg och såg lika slät och from ut som nyss när han kom. Pojken var så skamsen att han inte sa ett ord, utan bara skyndade till kostallet för att söka efter tomten. Där fanns inte fler än tre kor. Men när pojken kom in blev det bölande och ett oväsende som man kunde gott tro att de var åtminstone 30. Romade Majeros. "Det är nog gott att det finns rättvisa till i världen." Stämde de upp alla tre. Han kunde inte höra vad de sa. Så skrek de över varann. Pojken ville fråga efter tomten,
Men han kunde inte göra sig hörd, därför att korna var i fullt uppror. De bar sig åt så som de brukade när han släppte en främmande hund in till dem. De sparkade med bakbenen, skakade i sina halslänkar, vände huvudena utåt och måttade med hornen. Kom hit du bara, sa Mairo, så ska du få dig en spark som du inte ska glömma på länge. Kom hit, sa Gullilja, då ska du få dansa på mina horn. Kom hit så ska du få känna på hur det smakade när du slängde på mig träskon som du brukade göra i somras, röt stjärna. Kom hit så ska du få betalt för getingen som du släppte in i örat på mig, rålade Gullilja. Mairos var den äldsta och klokaste av dem och hon var allra ondast. Kom hit, så sa hon, så att jag får ge dig betalt för alla de gånger som du har ryckt mjölkpallen under mordin och för alla de krokben som du har satt för henne när hon har kommit bärande med mjölkspannen och för alla de tårar som hon stått där och gråtit över det. Pojken ville säga att han ångrade att han hade varit stygg mot dem och att han aldrig skulle bli annat än snäll om de bara sa honom var tomten fanns. Men korna lyssnade inte till honom. De bråkade så att han blev rädd för att någon av dem skulle lyckas slita sig lös och han tyckte att det var bäst att smyga sig bort ur kostallet. Då han kom ut igen var han rätt modlös. Han kunde förstå att ingen på gården ville hjälpa honom att finna tomten. Och lite skulle det också båta att han fann honom. Han kröp ihop uppe på den breda stengärdsgården som gick runt omkring torpet och var övervuxet med törne och björnbärsrankor. Där slog han sig ner för att tänka på hur det skulle gå om han inte blev människa igen. När far och mor kom hem från kyrkan skulle det väl bli ett undrande. Ja, ett undrande skulle det bli över hela landet och folk skulle komma både från Östra Vemmenhög och från Torp och från Skurup. Från hela Vemmenhögs härad skulle man komma för att titta på honom. Och kanske far och mor skulle ta honom med sig och visa honom på Kiviks marknad. Nej, det var förskräckligt att tänka på. Han ville helst att aldrig mer någon människa skulle få se honom. Det var förfärligt vad han var olycklig. Ingen i hela världen var så olycklig som han. Han var inte en människa mer utan ett vidunder. Han började så småningom begripa vad det hade att betyda. Att han inte mer var någon människa. Han var skild från allting nu. Inte kunde han leka med andra pojkar. Inte kunde han överta torpet efter föräldrarna. Och rakt inte kunde han få någon tös att gifta sig med. Han satt och såg på sitt hem. Det var ett litet vitmenat korsvirkeshus och låg som nedtryckt i marken under det höga branta halmtaket. Uthusen var också små. Och åkarlapparna var så smala att en häst knappast kunde vända sig på dem. Men så litet och fattigt som stället var, så var det nu alldeles för gott för honom. Han kunde inte begära bättre bostad än en håla under stallgolvet. Det var ett förunderligt vackert väder. Det pålade och det knoppades och det kvittrade runt omkring honom. Men han satt i så tung sorg. Han skulle aldrig mer bli glad åt något. Han hade aldrig sett himlen så blå som idag. Och flyttfåglar kom det farande. De kom från utlandet och hade rest över Östersjön, styrande rätt mot Smygehuk och nu var de på väg norrut. De var visst av många olika slag. Men han kände inte en några andra än vildgässen som kom flygande i två långa rader som möttes i en vinkel. Flera vildgåsflockar hade det redan farit förbi. De flög högt uppe, men han hörde ändå hur de skrek.
Nu bär det till fjälls, nu bär det till fjälls. Då vildgässen såg tamgässen som gick ner på gården, sänkte de sig mot jorden och ropade. Kom med, kom med, nu bär det till fjälls. Tamgässen kunde inte låta bli att sträcka upp huvudena och lyssna. Men de svarade helt förståndigt. Vi har det bra som vi har det. Vi har det bra som vi har det. Det var som sagt en ofantligt vacker dag med en luft som det måste ha varit en sann glädje att flyga i. Så frisk och så lätt. Och för varje ny vildgåsflock som flög förbi blev tamgässen allt mer orolig. Ett par gånger flaxade de med vingarna som om de skulle ha haft lust att följa med. Men då sa alltid en gammal gåsamor, var nu inte galna. De där, de får både hungra och frysa. Det var en ung gåskar som vildgässens rop hade gett en riktig reslust. Kommer en flock till så följer jag med, sa han. Så kom en ny flock och skrek som de andra. Då svarade den unga gåskaren, vänta, vänta, jag kommer. Han bredde ut vingarna och höjde sig i luften, men han var så ovan att flyga att han föll ner till marken igen. Vildgässen måste i alla fall ha hört hans rop. De vände om och flög sakta tillbaks för att se om han skulle komma. Vänta, vänta, ropade han och gjorde ett nytt försök. Allt detta hörde pojken där han låg på gärdsgården. Det vore bra stor skada, tänkte han, om den stora gåskaren skulle fara sin väg. Det skulle bli en sorg för far och mor att han var borta när de kommer hem från kyrkan. Då han tänkte på detta glömde han åter alldeles att han var liten och vanmäktig. Han tog ett språng rätt ner i gåsflocken och slog armarna om halsen på gåskaren. Du låter allt bli att flyga din väg, du, ropade han. Men just i detsamma hade gåskaren kommit underfund med hur han skulle bära sig åt för att höja sig från marken. Han kunde inte hejda sig för att skaka av pojken, utan denne fick följa med upp i luften. Det bar av mot höjden så fort att pojken hissnade. Innan han kom att tänka på att han borde släppa taget om gåskarens hals, var han så högt uppe att han skulle ha slagit ihjäl sig om han hade fallit ner i marken. Det enda han kunde göra för att få det något bättre var att försöka att komma upp på gåsryggen. Och dit krånglade han sig också, fast inte utan stor möda. Och inte var det en lätt sak heller att hålla sig kvar på den glatta ryggen mellan de två svängande vingarna. Han fick gripa djupt ner i fjäder och dun med båda händerna för att inte ramla ner i backen. Så ja. Så har vi läst det här. Då ska vi se om vi kan stänga av den här.